Ja, det är igång. Är ni igång? Ja. Det är blåsigt nästan. Om den med jaktspets, det kanske vi inte ska ha. Hej. Några skott varje dag. A little practice every day. Fint där. Sen kan du väl gå, om du tar dem nära håll, sen kan du väl gå ut lite så du får med hela bussen. Så drar jag in. Fluffis bortåt.